Då börjar jag med att blanda de torra ingredienserna till rulltårtan. Vanligt vetemjöl. Sen ska jag ha potatismjöl. Och det är för att den får en mycket porösare, luftigare konsistens. Så det tar vi i också ett par matskedar. Och så bakpulver förstås. 1,5 tesked. Så får vi vara noga med mätningen. Och nu kommer överraskningen. Här har jag pepparkakskryddor, hela kittet ihopblandat. Och jag ska ha det här i smeten som smaksättning. Då ska jag vispa ägg och socker. Så var det här med att jag ska vända ner, men jag kan fortsätta att använda elvispen om jag kör på absolut den lägsta hastigheten. Då blir det vänt ner. För att få bakplåtspappret att fästa, för jag ska ju grädda rulltårtan på ett papper, så tar jag helt enkelt och lägger en liten smörklick under så här. Det får fungera ungefär som klister eller tejp. Så nu blir det inte svårt att hälla i smeten och bre ut den. Och så tar jag mitt älsklingsredskap, lilleman här, och breder ut det nu så att jag verkligen får ut alltihopa. Grejen är ju också att jag gärna vill ha det så jämnt som möjligt så att inte det blir problem när jag ska börja grädda. Nu är det gräddning som gäller. Hög temperatur, 250 grader och 5 minuter. Så nu gäller det att passa. Nu ska rulltårtebotten skälpas upp på sockrat papper, står det alltid. Men jag tycker att strör man sockret direkt på det här pappret, så när man skälper med hast, så far det där sockret åt alla håll och kanter. Jag brukar helt enkelt strö sockret direkt på kakan innan jag skälper. Ja, det här gick ju bra. Där har vi den. Nu ska pappret bort. Och det kan ibland vara lite knepigt. Men då brukar jag göra så att jag penslar med kallt vatten. Så blir det betydligt lättare att få av den. Ja, nu ser det ut som det vill släppa riktigt bra. Och så lägger jag på långpannan så att den inte torkar. Utan jag kan rulla den så småningom. Och så hinner den att bli riktigt kall också. Under tiden som kakan svalnar, kallnar skulle jag vilja säga, så börjar jag med fyllningen. Och det är helt enkelt crème fraîche och lingonsylt, gärna rårörda. Och nu återstår bara för mig att bre på smeten, rulla ihop kakan och så är det klart. Då är rulltårtan klar. Nu ska den bara in i kylen så att den hinner att kallna och också binda ihop ingredienserna. I smeten hade vi pepparkakskryddor och fyllningen, det var crème fraîche smaksatt med lingon.